Åker du Dodge? Nej, fan det är inte Dodge. Ram truck. Nu är vi där med namn igen. Åker du Ram truck 1500, då ska du göra som den här kunden har gjort. Och inte minst, man kan ju köpa bilen på Framtida Bil i Köping. Och till det så klickar man i att man vill ha fjärrstyrda avgasventiler i original avgassystemet. Och då får du det där med ytterligheterna. Tyst när du vill, brumma när du vill. Så häng med ska du få se på något riktigt coolt. Det här är en bil som är helt ny. Den har gått 800 meter. Det är den 11:e i år som vi faktiskt kittar i ordning för det här såret. Och sen skickar vi ventiler givetvis som du klickar in i vår webbshop. Och bara köper ett kit själv om det lite händer och kan svetsa in det här själv. Men vi ska förklara för er hur det funkar. Vad är fjärrstyrda ventiler? Ja, jäklar! Fattar du? Den är... Vilka rör! Ja, men det är ju så jävla brutalt liksom. Här kan man se då, här är ju partikelfiltren original och katalysatorer då. Så går det bakåt, vi har en gigantisk ljuddämpare som för många då tycker att det är lite för tyst. Så det vi gör då, det erbjuder en fjärrstyrd avgasventil där man adapterar på i originalsystemet. Så borrar man ett hål och gör en insvetsning egentligen då. Och sen fäster vi upp den med V-bandsklamma så att det blir lätt att koppla in elektroniken. För vi har en kabelstam som man kopplar in plus och minus till en sändare som öppnar ventilen på fjärren som du ser här. Riktigt smart. Och den kan du köra i flera steg då. Så du trycker in lite så ökar ventilöppningen försiktigt för varje steg som du väljer. Det betyder också att den nyanseras. Så man kan använda ventilen till vilken motortyp som helst. Kolla här. Det är helt nytt. Det är så fint att se. Det som tar mig illa det är att originalsystemet är aluminiserat. Så att... Men det är bra för då kan man utveckla det här och köpa våra sportavgassystem också som du klickar här på webbshoppen om du vill beställa. Oh, oh, oh. Aj, aj, aj. Så nu hör du, det är stängda ventilen nu. Trycker jag på B här. Trycker jag på C, då öppnar vi lite grann. Trycker på C igen och nu är det fullt öppet. Nej, det är grymt alltså. Vad jävlar du? Vad kondens det kommer. Och då kan man säga så här, nu vet vi varför avgassystemen här rostar. Förstå, allt det här vätskan hoppar in i originalsystemet. Det korroderar inifrån och det här originalsystemet i galvat material, det rostar upp på några år. Och du ser, de har till och med borrat hål i ljuddämparen för att kondensen ska rinna ut. Har de gjort det? Ja. Ser du i framkant där? Ja. Ja. Det är nog ett vedertaget problem att det blir liksom fullt med vätska i. Men det reparerar man genom att köpa ett rostfritt avgassystem med dessutom livstidsgaranti. Sug på den då. Det är ju grymt alltså. Tyst. Uppe. Nej, det är bra. Det är riktigt coolt. Kolla nu. Invited. Så nyanserar vi ljudet. Så säger vi mitt emellan. Nej, det är fantastiskt. Det här är för dig som inte vill köpa ett komplett avgassystem utan bara köra med en fjärris. Så välkommen in i våran webbshop. Det var lite töntigt. Men... Nej då. Du har aldrig tönt i mitt. Tack. Oh.